Hello, hi allesammans! Dante Nåt och Nio här med försnacken för finalen av Melodifestivalen 2015. Glöm inte att kommentera och följ mig här på YouTube och gilla mina videos. Skriv om vad ni tycker om startfältet. Är det rättvist? Är det konstigt? Är det de låtarna ni vill ha i final? Och så vidare och så vidare. Men här är i alla fall startfältet. Först ut går Samir och Victor och Groupie. Det kan vara ganska bra att den går först ut när det är 12 låtar i finalen. Det kan göra att man glömmer bort den lite till slutändan. Men det är en bra öppning och den kan få igång publiken liksom. Sen kommer GTR, pausnummer med Building It Up. Jag gillar inte den låten, så den kommer bara gå mig förbi. Sen startar finalen på riktigt med Dina Na, Make Me La La La. En låt som är väl värd i final och kommer vara en riktig höjdare i finalen. Nummer 4, Jon Henrik Fjällgren, Jag är fri. Det är den som jag, eller den av två som jag helst vill ska vinna. Möjligen 3. Men den vill jag främst ska vinna, Jag är fri. Manne Lehm, Frie. Jag älskar jojken, jag älskar numret, jag älskar allt med det. Och det skulle passa så bra i Eurovision. Sen kommer pausnummer igen, Jessica Andersson, Can I Hurt Me Now. Fin ballad, men blir lite tråkigt i längden. Sen kommer Måns Zelmerlöw of Heroes. Och det är inte en av mina favoriter, men jag gillar låten lite grann i alla fall, och det är ett snyggt nummer. Men nu fick den startnummer 6 i finalen, och det kan nog göra att den tappar lite. Men vi får väl se. Loreen hade startnummer 6 i finalen, och hon vann ju. Som ni ser så har jag gjort vissa i silverblå och vissa i guld. Och de i guld är mina favoriter, och de i silverblå är de som jag gillar lite mindre. Start nummer 7, Linus Svenning, Forever Starts Today. Pausnummer, inget mer att säga. Det är en av de låtarna som jag tycker sämst om i den här årets Melodifestival. Tyvärr, men så är det faktiskt. Nummer 8, Isa, Don't Stop. En låt som har växt väldigt mycket. Den är väldigt modern, fräck, snygg tjej liksom. Och jag gillar hela konceptet. Melodi nummer 9, Magnus Carlsson, Möt mig i gamla stan. En låt som också har växt lite, men liksom det är inte den som jag vill skicka till Eurovision. Så kan jag säga. Melodi nummer 10, Erik Sade, Sting. Den skulle jag kunna möjligtvis kunna skicka till Eurovision. För att den har växt, och Erik Sade är ju redan populär i Europa, så att varför inte? Sen kommer Mariette med Don't Stop Believing. Det är min andra stora favorit i finalen. Den skulle jag kunna skicka garanterat. Jag älskar numret, jag älskar hela showen. Det är en stark låt och jag tror på henne. Sen kommer melodi nummer 12. Hasse Andersson, Guld och gröna skogar. Som också har växt väldigt mycket hos mig. För de började gilla den inte, men nu så har den grott och grott. Och nu har det blivit guld och gröna skogar för mig. Så den skulle väl värd kunna få vinna. Men om jag får sätta en topp 3 i finalen, så vill jag att Jon Henrik Fjällgren, Jag är fri, vinner för Mariette med Don't Stop Believing. De skulle kunna skifta om det skulle vara så. Och 3 skulle jag kunna sätta Erik Sade med Sting. Och vad tycker ni? Kommentera, gilla och följ mig framförallt här på YouTube. Och för mer information om startfältet och artisterna och så vidare, gå in på svt.se/melodifestivalen. Och för mer information om Melodifestivalen ur min synvinkel, gå in på animalcity.blog.se. Och ha det så bra tills vi ses. Och puss på er.